Får jag störa en sekund bara? Vi håller på med en reklamfilm nu för någonting som heter Humanistdygnet. Ja. Men då kommer jag helt enkelt visa upp en bild för dig på en person. Och jag undrar, vem är det här? Ja, det är Tage Danielsson. Det är Tage Danielsson själv. Tage Danielsson. Tage. Tage Danielsson. Det är ju vår älskade Tage. Så enkelt är det. Vem är det här? Will Ferrells brorsa, tänkte jag. Kungen av Norge, kanske. Är det en riktig person? Sannolikhetsgrejen känner du till, kanske. Att det är sannolikt att någonting är likt sanning, va? Att om det är sannolikt att sannolikheten är likt sanning, så är det nog sannolikt så att det aldrig har skett. Nej. Knorrhane. Va? God dag, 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 god